Välkomna till min kanal och jag måste säga att du är verkligen på rätt plats, för i dagens avsnitt så ska vi gå in i Dolmer, ett spel som handlar om en person som fått ett jobb på en dockfabrik. Och ni som följer mig ett tag vet att jag är så livrädd för dockor, så vad som helst kan hända, jag kommer nog bli livrädd. Och då hoppas jag att ni också blir, eller så får ni hjälpa mig. Och innan vi börjar med det så vill jag att ni ska prenumerera på min kanal, slå på notisklockan och ge den en stor tumme upp och kommentera lite nedanför vad ni tycker och tänker om det här och vad ni vill se mig spela i fortsättningen. Så kör vi igång! Spilling up, I took a part-time job at an old factory. People whisper about its shady reputation, but I don't care. I just need the money. Today is my first day and never... Okej. Okay. Han inte läsa. Okej, dag ett. New guy, you're finally here. Welcome to the Sweet Cheeks Factory. Tack. Press the green button to enter. Ha! Inga problem. No time to waste, the work is already waiting. But first, go to the locker room and put on your uniform. Go to the locker room and put on your uniform. Can do. What? Open locker. Locked, locked, locked. Okej, okay, den är nog min där då. Där. All right, now hurry up and go to the workshop. Okej. Okay. Go to the workshop. Caution, keep doors closed at all times. Okej, okay, ska... Alla dörrar. Okej. Okay. Jag tror de menar alla dörrar, så får vi låsa den här. Stänga den här dörren också. Och så stänger vi den här dörren. Nej. Okej. Okay. Ah! Get used to seeing it alive. Your job is to check the quality of all the dolls. Okay. A doll passes the check, put it on the conveyor on the right. A doll is broken or is missing something, throw it in the trash. Trash. You can find the detailed instructions on the nearby table. Nearby now table. Press the green button to start your shift. I hope you don't fail as miserably as the previous guy. Ah. Okay. Pick up a doll from the left cover and inspect it. Yup. Carefully. Okay, jag måste göra... Okej, man kan göra sådana grejer. If the doll passes the check, put it on the approval conveyor. If there is something wrong with the doll, throw it in the disposal chute immediately. Okej. Okay. Det var inga konstigheter då alltså. It's quieter than I thought. There'd be more people here. Ja, det har också varit lite fler folk än bara jag, men det får lära vara jag då. Okej. Okay. R&B to check. Okej, okay, jag tycker den här ser hel och bra ut. Vi kör väl det här då. Yes, bra. Du ser trasig ut. Vi kan kolla lite annars, ja, men du... Det är ju en trasig del, så det får vi väl köra här då. Nej, öppna. Och du då? Är du trasig någonstans? Där är du lite trasig du. Man skulle kolla noga, sa de. Jajamän. Oh, I almost forgot to tell you one more thing. Okej. Okay. Here at the factory we have some special protocols that must be followed carefully. Okej. Okay. One of these protocols is to keep all doors closed at all times. Ja. But it seems like you already follow this protocol. Good job. Tack. Ja, men då fortsätter vi. Du är trasig, det ser jag direkt. Jag behöver inte ens... Jajamän! Har du något trasigt? Det är inte trasigt, det är inte trasigt. Ja, du har ett fint huvud också, men du är inte trasig så... 1, 2, 3, 4, 5 fingrar. 1, 2, 3, 4, 5, 5 fingrar. Okej, du är klar. Ahahaha.
Ja, den här ser ut att vara hel och fin. Den är inte trasig någonstans. Den ska vara så. Sluta! Vad är det här bakom? Okej, vi trycker fram nästa docka. Ja, det är väl ingenting som fattas på den här, kanske. Möjligtvis. Jajamän, fortsätter vi. Nej men titta, vilken stilig docka det här var. Är du här i? Jag tyckte jag stängde den innan. Är du här i? Här får du docka. Den saknar bara ett öga. Annars är det bra. Och jag ser att det står repair. Så vi kan gå till repair då. Vi skiter i den här dockan. Vi kan slänga den direkt ändå. Hej du. Du är trasig eller du är hel och ren och fin. Jag gillar inte dockor. Nej. Ah, broken fingers. Okej. Okay. Ah, ja. Och ju du ska vara här i. Vad var det? Kom se. Fem fingrar, 45 tår. Ja. Du har två ögon, du har ett hår. Så okej, du är bra. Du är fin. Nu kör vi nästa. Kom så. Du är stratig. Så det tar vi. Hit. Jajamän. Och du hade snygg frisyr. Det gillar jag. Du var cool. Var inte trasig. Fem fingrar där. Riktigt coolt hår. Shh. Jajamän. Kom så. Oj. Ja, men hjälp mig istället då. Här var mörkt. Ja, du ser. Vad är det? En docka som står där på. Bye. Och vad är det här? Vad är det? Nej. Shh. Vad är det? Ha? Generator. Hallå? Ooh.
What took you so long? Whatever. Your job is done for today. Tack. Go home and rest now. Don't think too hard about what happened today. Nej då. Absolut inte. Jag glömde stänga dörren. Det är en väldigt mörk fabrik det här. Går vi hem. Okej. Production report dag 1. Correct source 15x14x5. It's adequate. But don't think I'm impressed. Nej. There's always room for improvement. Det brukar det väl alltid vara. Okej, jag fick 63. Jag kan få en spinner, en kaktus, toy bear. Ska jag ta emot, vet du? Jag vill en spinner. Vi måste ta en spinner och en motivator. I feel my first day at the factory, there's something strange about this place. Lite bara konstigheter med det här. Men nu kör jag min andra dag då. Dag 2. Jajamän, då fortsätter vi. Jag vet exakt hur jag ska göra. Ja. Jag vet vad jag ska göra. Inga problem. Hi. Go to the utility room on your way to the workshop and grab a bucket. Varför? The ceiling in the workshop is leaking a bit. Yeah. Utility. Two weeks in, I still haven't seen any other work. Oh! Okej, 2 veckor innan jag inte sett den där som arbetar. Och jag har jobbat en dag och märker att det inte är någon som arbetar. Det var mörkt. Vad är det här? I have improved the dolls. Now they have a voice function. Okay. So now you have to check if it works as intended. Check the rules for detail. Success comes to those who don't ask for break. Yay! Woohoo! Protocol. Okay, voice function. Tilt the doll and bring it back to an appropriate position to activate the voice function. Make sure the doll does not say anything inappropriate. Can do. Nemos problemos. Allting ser bra ut. Sweet cheeks. Vad gulligt. Nu kommer jag kolla. Ja, det är bra. Jag glömde kolla så att jag hade hela händer och allt det där. Händerna hela. Du ser inte jättesleten ut. Det var inte snällt sagt. Okej. Hur är du då? Du är inte sönder, inte trasig. Hej. Jag gillar att den här docken förut, så han sa hi, hate you. Okej. Oh, I forgot to mention. From time to time, we get custom requests for special types of dolls. Shh! You will find all related instructions and the order itself on the right table. Every completed order significantly increases your paycheck, so don't mess it up. A vintage toy collector commissioned to recreate a beloved toy storybook character. They want to preserve the nostalgia and share it with the fans. Okej, en docka ska ha gula ögon, lumberjack-kläder och säga I love you. Okej. Lumberjack, det är inte den, men den är trasig. Så jag behöver kanske slänga den direkt. Jajamän.
Du saknar en arm så du är också trasig, så jag behöver inte ens lyssna på. Men vad säger du? I love you. I love you too, men du slänger dig. Du saknar ett huvud, så kan du säga något? Nej, dumme, jag är klart inte kan säga någonting utan något huvud. Det här var ju simpelt jobb. Är detta Lumberjack? Nej, detta är inte Lumberjack, va? That was very nice. Ja, det var det. Det var väldigt nice, tycker jag. Extra fingers! Man ska inte vara tyckig taskig mot någon som har extra fingrar. Är du? Du har inte gula ögon. Repairs. Nej, men släng dig här då. Oh, så typiskt. Varför går det huvudet sönder nu då? Du hade väldigt vackra ögon. Hej, du har väldigt vackra ögon. Så jag får slänga dig. Så, kör vi lite. Wee! Vilken så åker man köra fort. Okej, okay. Nu är det färdigt i slutet. Blinkar han precis med ögonen? Det gjorde han. I love you too. Nej, just det, du blinkar med ögonen. Det får de inte göra. De får inte blinka med sina... Varför? Okej. Inga problem, det fixar jag. Oj, vad många dockor. Men jag kan inte hoppa dålig. Varför måste jag gå runt här nu då? Är du chefen? Jag behöver tala med dig här nu. Du sprang inte iväg nu, chefen, va? Det gjorde du. Okej, så här gör man nog. Nej, jag tror inte det. Varför är det så långt? Vi har väldigt många dockor här. Vi har så många dockor. Jag ska inte ljuga. Du ska inte stå åt detta hållet. Du ska inte stå åt detta hållet. Okej, vad är det med igen nu då? Ska vi se. Du kan läggas där. Men ja, vart försvann är det magic detta? Det var inte många dockor hon gör nu direkt. Men... vad skönt. Stängde jag den här dörren? Okej, det där var Dolmedemon. Det var lite halvläskigt. Om du blev rädd så kommentera gärna nedanför. Och vill ni fortsätta och att ni har fortsatt med lite skräckspel som de här, så prenumerera och gilla den här videon. Så ses vi i nästa. Hej då!